Den här gången låtar på svenska och ett sound som direkt ger ledtrådar till countryns mecka Nashville. Lyssna på det här. Jag trodde aldrig på allt stå hej, att det första du gjorde var att fråga mig. Det var bara små startsprat. Om du hör att jag blivit svår, att jag har funderat på hur du mår, det är bara små. Ja, hej Per Gessle, välkommen hit. Tack så mycket. Det var dig det handlade om och vi hörde dig där nyss också, kung Anders. Det nya Per Gessle, faktiskt. Är det så? Ja, det är det väl. Det är lite Nashville och det är lite på svenska. Det var länge sedan. Ja, det var länge sedan. Ja. 10 år sedan. Ja. Mm. Varför blev det Nashville? Nej, det blev så. Jag ville lämna. Jag har jobbat nere i Skåne i 10 år i en studio där, så jag ville byta miljö lite. Mm. Pratade lite om England, Frankrike, men så hamnade vi i Nashville. Så tänkte jag att det är ingen dum idé, för att den här självklara kombinationen mellan Halmstad och Nashville är ju klockren. Hur då? Ja, men det finns beståndsdelar där i min musik. Mm. Jag gillar ju också den här gamla klassiska countrymusik. Är du en countrykille? Ja, jag beror på lite vad du menar. Jag gillar ju Neil Youngs typ av country. Och... Men du har ju inte låtit country om din musik tidigare, va? Ja, men det finns ju lite country-element i Massarinplattan till exempel. Mm. Och sådär. Så det är inte sådär superlångsökt egentligen. Mm. Men att åka dit och jobba med lokala musiker och sånt som jag gjorde, det var ju lite... De behöver du inte leta efter. Allt handlar om musik i Nashville. Ja, precis. Och du skrev någonstans att du ville Nashvillifiera. Var det så? Mm. Vad betyder det? Ja, men jag ville in liksom i det sättet att tänka och göra musik på de villkoren. Liksom. Det är precis det vi gjorde. Mm. Jag började egentligen spela in bara en enkel skiss och sen så ta in lokala musiker en efter en och låta dem påverka hela produktionen. Men du har ju en väldigt, ska jag säga, svensk vistradition i det. Går det att göra country av vilken musik som helst? Är det det du bevisar här? Ja, det gör det väl i och för sig, men det kanske inte blir så där supervast om man gör det av vad som helst. Men det gick bra att gifta ihop dina gamla vibbar med country i Nashville. Ja, det gör det, för min musik är ju ganska, eller väldigt melodisk, och det är väldigt vackra melodier. Ja, det här är verkligen vackert. Och jag försöker ta fram det vackra och låta alla instrumenten höras och texterna i centrum och rösten i centrum. Fantastiskt vackert här också i den här duetten med Lars Winnerbäck. Mm. Men jag tänker också, är det också ett sökande hos dig nu? För det är flera duetter på den här plattan. Mm. Är det ett sökande efter något nytt efter Marie? Ja, framförallt så tror jag att jag vill göra någonting annat. Och det här, det längsta från Roxette jag kan komma, det är att jobba på svenska akustiskt. Och det var lite det som var premisserna när jag satte igång det här. Mm. Var det en förutsättning att bryta ny mark, liksom? Att åka till ett annat land, verkligen göra något helt nytt för att vända blad till. Nu? Ja, det hjälper ju till. Mm. Men jag gillar ju för sig alltid, så fort jag gjort en grej så vill jag göra någonting som är precis tvärtom. Mm. För att hålla igång. Och jag gillar ju att testa olika grejer hela tiden. Det är en hel del tillbakablickar i texterna här. Har det med din ålder att göra, att du har blivit så pass gammal att du börjar titta tillbaka mer än titta framåt? På ett sätt är det ju så. Mm. Man har ju levt ett tag. Mm. Så det jag försöker skriva utifrån den jag är idag. Och även om det är väldigt, kanske i stort sett är samma ämne och det är samma... Man skriver väldigt mycket om kärlek och besvikelser och längtan och åtrå och drömmar och allt det där. Men jag försöker väl göra det på ett lite annorlunda sätt. Är det lättare att använda sitt eget språk då? Att du skriver på svenska är väldigt mycket här. Ja, det är det. Ja. Det är ju, alltså, jobbar du på engelska som svensk så är det ju lite neutral plan. Så. Ja, nu kommer den här plattan. Mm. Precis, jag sitter och tittar på konvolutet här. Det är faktiskt din syster. Det är min syster. Ja. Hon gick tyvärr bort i höstas och hennes son hittade en liten ask med diabilder från 65-66 någonting. Jag tror det är det för att jag är med på några stycken och då jag känner igen mig, eller jag kommer ihåg hur jag sett ut. Men det var så långt mellan er så att det här kan inte ha varit... Nej. Här kan du inte ha stått i bakgrunden. Nej, det här är ju, jag vet inte när det här är taget. Jag gissar 65 någonstans nere i
Halmstad. Mm. Det här är din stora syster. Hon gick bort som du sa i höstas. Du har tidigare mist både din pappa, din mamma, din bror. Mm. Hur har det påverkat dig och din musik? Ja, det är svårt att svara på. Jag tror att det påverkar väl såklart alla som tappar sina nära och kära blir ju påverkade, men de blir påverkade min musik. Så gör det väl i så fall indirekt, för att man blir ju lite förändrad såklart. Man börjar tänka efter lite så. Det här är första delen i en tvåstegsraket nästan. Det kommer en platta till sen också. På vilket sätt hänger de ihop de här? Ja, det är egentligen enkelt, för att jag spelade in och det gick väldigt fort och det gick, kändes väldigt bra, så det blev väldigt mycket material. Så istället för att släppa en jättelång platta så tänkte jag släppa två plattor, dela upp det på hösten. Jag måste bara plocka upp det här en gång till, för att alltså det här, jag tycker nästan det här ger sådana gamla LP-vibbar, själva kolutet. Ja, det är tanken. Alltså jag älskar ju, jag är ju helt handikappad när jag lyssnar på musik utan ett skivomslag. Och plattan är ju också konstruerad som låtarna går in i varandra, det är lite miljöljud emellan låtar. Så det är gjort för att lyssna i bilen i ett svep eller i lurar. Sådär. Och jag vill ju verkligen att det ska se ut så. Det släpps ju på LP också, så det är omslaget. Ja, det är många som släpper på LP nu, väldigt många. Ja, det börjar bli poppis igen. Varför gör du det, tror du? Ja, jag vet inte, jag tror att framförallt i Sverige där Spotify är så stort, man streamar musik. Där blir ju liksom musik, allting finns, men det blir också väldigt anonymt. Skivomslagen, tänk på vår skiv. Jag tänker på popkultur och rockkultur utan skivomslag. Hur lyssnar du själv på skivor? Helst, ska det vara en LP och ett riktigt konvolut? Jag köper LP-skivor och tittar på dem och lyssnar på Spotify. Jag lyssnar i datorn i min anläggning. Jag gillar att ha texterna där och följer med. Om jag lyssnar aktivt på musik, det beror lite på hur man lyssnar. Men... Ja. Den här Lars Winnerbäck-låten, den småstadsprat. Mm. Ja. Alltså du är ju fortfarande rätt starkt förankrad i Halmstad, delar av året. Hur mycket betyder Halmstad och din egen familj där för dig? Det betyder ju mycket. Jag har försökt resa runt jorden många gånger om, men jag hamnar ju alltid tillbaka i Halmstad. Av någon anledning. Nej, jag gillar Halmstad. Jag gillar ju det där småstadslivet någonstans. Ja. Jag älskar Stockholm också såklart, men jag är... Det känner jag med Lasse också. Han är också en småstadskille. Marie är också en småstadstjej. Alltså, vi är småstadsmänniskor. Men det är en platta på svenska och ändå är det en låt på engelska med. Jag måste ju säga att för mig personligen så den låten gick rakt in i hjärtat på mig. Varför blev det en låt romantiker. På engelska? Ja, det är därför. Härligt. Ska vi ta och lyssna på den också? Varsågod. Kanske? Ja. Det är jätteläckra bilder också det här. Far Too Close heter den här. Vem är tjejen du sjunger med? Ja, det var den sista låten vi spelade in. Det är en lokal country-tjej. Jag letade efter en röst. Jag tänkte den ultimata homagen från mig till Nashville. Det var att få spela in en Nashville-sång. Men står de där på rad och så går det bara att välja? Ja, man bara går och de är så här fantastiskt duktiga också allihopa, eller? Ja, de är helt otroliga. Det är fantastiskt. Vad var de stora skillnaderna att spela in i Nashville eller i Skåne som du har gjort väldigt mycket? Det är ju deras musiktradition. Alltså de kommer ju från ett visst håll, precis som vi kommer från ett visst håll. Så att det där mötet blir ju spännande. Jag trodde ju lite att de skulle uppfatta min musik som någon sorts B-country eller något sånt där. Men de tyckte min musik var ganska konstig. Och jag blev lite glad då, för jag tänkte att shit, det kan hända något spännande. Men jag tänker också, du har faktiskt toppat USA-listorna 4. Ja, fast inte med countrymusik. Nej, inte med countrymusik. Men känner de igen dig? Vet de vem du är där? Ja, det är klart. Bockar de lite i dörren när de kommer in i studion och träffar dig? Nej, bockar inte. Men de är väldigt så. De känner ju till Listen to Your Heart och It Must Have Been Love. Hur går det här arbetet till konkret då när du har gjort en melodi och ska göra country av den? Jag skriver ungefär på samma sätt alltid. Det är akustisk gitarr och piano.
Och sen så drar man låten åt olika riktningar. Liksom. Det är inget... Men de här Nashville-musikerna som är med på din platta, hur länge har du repat med dem? Eller kommer de in en och en och gör sitt pålägg där? Ja, man repar inte alls. Man spelar upp det man har och förklarar lite vad man är ute efter. Så jammar de liksom. Och så gör man kanske 3, 4, 5 tagningar. Och sen klipper man ihop det man... Men då måste du vara ganska öppen för vad de vill göra också. Men det är lite idén med hela grejen. Att jag lät ju dem spela och det de gav mig styrde nästa steg. Vad heter den här gitarren? Steel guitar? Eller vad heter... Pedal steel, ja. Ja. Mm. Den ger ju en väldigt bestämd karaktär åt väldigt många av låtarna här. Ja, den ersätter ju, kan man säga, klaviatur och stråkar väldigt mycket i de här produktionerna. Och fiolen ersätter ju väldigt mycket gitarrer. Och det blir ju väldigt vackert. Alltså, En vacker natt heter första plattan nu, nästa heter En vacker kväll. En vacker dag. En vacker dag? Mm. Turnén heter Vacker kväll. Får vi vänta. Ja, precis. Men vackert är det verkligen. Tackar. Ska du turnera med det här också, eller är det slutturnerat nu? Eller? Nej, det blir en stor turné i sommar. Ja. En vacker kväll heter turnén. Okay. Och premiär är på Sofiero 7 juli. Ja. Det? Eller 6 juli kanske. Jag är det massor av ställen du ska spela på? Eller? Ja, 20-tal. Oj, det är ganska omfattande. Du ska vara ute hela sommaren då? Eller? Hela sommaren i princip, fram till slutet av augusti. Men då har du ju inte Nashville-folket med dig. Nej, då har jag med mig svenska tjejer och killar. Och du återskapar samma sound på scenen då igen? Ja, och delvis, men det är inte heller riktigt min ambition att precis återskapa det här. Jag försöker spela låtar från hela min karriär, låtar, gillande låtar också. Låtar. Men jag ska försöka få in den här känslan i mycket av det. I det blev en vacker dag när du kom hit i alla fall, så fick jag in snett. Den där dagen. tack ska du ha. Det var jättekul att ha dig här. Vi ska byta ämne lite grann. Det handlar om balans.